flera tusen år så har jag letat den rätta drycken. De dryckerna som ingen annan förutom typ några tusen andra som också köpt den testat. Jag ska äntligen testa den. Inte den. Det är tre stycken som jag ska testa nu. Och nu har jag äntligen hittat dem. Loka. Lax Candy. Då testar vi dem. Tjenare mannen! Varför gör jag sån här ljusröst? Det kanske ni undrar. Min röst är inte så jävla ljus längre. Nu är det så att det finns tre nya Loka-smaker. Och det är alltså Loka Likes Candy. Det finns tre konstiga smaker. Första är rosa svampar. Ni vet den här godisen som äldre folk tycker om. Jag har aldrig sett någon ung person köpa rosa svampar. Och sen så har vi en till. Jag hatar lakrits. Men då finns det hallon och lakrits. Dödskallegrejerna. Den kommer ju ont. Det kommer inte ont. Bara... Den kommer inte vara god. Och sen är det en av mina favoritgodisar, persika, de här godisarna. Jag tror jag börjar med den, för den känns mer skonsam. Åh jävlar! Åh, det luktar precis som godis fast det är lite väl mycket, typ som har tryckt in den i näsan bara. Ja! Alltså jävlar vad sött det luktar. Alltså det smakar som det godiset, fast som att du bara äter det godiset i typ 2 veckor varje dag. Jävligt jobbig smak, men gott. Det är inte jag, ingen ska köpa, jag kommer aldrig köpa den igen så. Och jag tror inte jag tar den äckligaste sist. Den är kanske inte äckligast, vem vet. Den kanske är godast. Wow, det luktar jävligt gott ju, what the fuck. Luktar gott, det är kanske är inte, kanske, ja. Smakar ingen lakrits, smakar hallon och typ lite svart vinbär. Det här var ju okej. Faktiskt, det här var faktiskt, den här jag trodde skulle vara värst eftersom den dödskall. Men den här var fan god. Den här var helt okej. Kommer ändå aldrig köpa den igen, så det är... Nu kör vi den sista, men inte minsta, det är de här svamparna. Det är ingen sån här svampar som man behöver av, va? Alltså när jag tänker på rosa svampar, då tänker jag på... Vänta, där kommer lukten. Wow! Vad fan, här luktar ju jävligt gott, what the fuck? Det smakar bara typ vichyvatten, någon konstig eftersmak, typ gelatin. Nej, kan inte, jag vet inte hur gelatin smakar direkt av, men... Nej. Så dricka igen. Den här var nog värst. Jag trodde, nej. Not my cup of tea, vet du. Cup of pee, eller vad säger man? Ja, men nu har vi testat de här tre. Alla de här tre. Persika, skalle, galle. Det är någon läser fel. Skalle, fan, du tryckte ner en skalle i busken. Men rosa svampar, den var äckligast. Persika och lakrits. Hallon, lakrits var godast. Jag måste dricka en till klunk av den. Den var helt okej, faktiskt. Jag kunde varit äcklig bara för att eftersmaka de här jävla rosa svamparna. Och nu är det lite kattskit också, någon kattskit. Men aj, tack för att ni... Nej, tack. Jo, fan tack att ni kollade, vad fan håller jag på med? Tack för att ni kollade, jag såg jag så sur ut, det kanske ni undrar. Inte jag, jo jag undrar du också. Men testa den här rosa svampar, om ni kan ha den, testa den så kan ni berätta vad ni tycker om den. Den är inte sponsrat så det är inte därför jag vill att ni ska köpa den, men det är kul att veta vad andra tycker. Men den var värst, den var värst. Du borde bli sponsrad. Jag borde bli sponsrad, Loka. Eller allting vi testar. Ha det bra, kexchoklad, sån här som man äter. Kom ihåg att likea, favorite och subscribe. Subscribe är viktigast. Eller like också. Och favorite är alla de är viktiga. Och dela om ni känner att det här var en delningsvideo. Men det behöver ni inte. Nej, men det här var roligt att testa. Som vanligt, alltid kul att testa nya saker. Så nu måste jag rapa.